Programledaren Linda Lindorff har flera gånger fått uppmärksamhet för sina sommarbilder. Och nu gör TV4-profilen återigen succé med sitt senaste Instagram-inlägg från semestern i Västerbotten. På bilden syns hon spritt språngande naken i en sjö framför en solnedgång. I bakgrunden syns bergstoppar med snö. Och det blev ett riktigt kallt bad. Lindorff skriver själv att det var sommarens vackraste, kallaste och mest minnesvärda kvällstopp. Hon skriver också i en hashtag att det var så lite som 9 grader i vattnet.